Hej och välkommen till presentationen av Öresundsindex. Det är i år andra gången vi ska höra vad Öresundsinstitutet har gjort för analyser, så vi kan se hur det går med integrationen i Öresundsregionen. Med mig här i studiet idag har jag Jenny Andersson och Linus Eriksson. Och innan vi går vidare så vill jag berätta att det är möjlighet att ställa frågor i chatten omkring Öresundsindex, och så kommer vi bagefter svara på dem. efter presentationen. Ähm, Först så vill jag lige ställa en fråga till dig, Linus. Varför? Har vi tagit initiativ från Öresundsbron sida till att få leda Öresundsindex? Ja, men Öresundsbron är ju en, en vacker bro, men syftet med den bron är ju faktiskt att koppla ihop länderna, att skapa integration och tillväxt mellan länderna. Och för ett par år sedan när vi började diskutera, gör vi det och i vilken omfattning, så fick vi lite olika bilder. Det finns ganska mycket åsikter om regionen, och vad som är bra och fungerar väl, och inte fungerar lika bra. Och Då är fakta viktigt. Så vi vände oss till Öresundsinstitutet, som en oberoende partner, att gå in, hur, hur mår regionen, och vad skulle, skulle vi kunna få fram ett index, som visar ett mått över tiden? Hur utvecklas Öresundsregionen? Uh, och Det är vi mycket glada till att ni tackade ja till sådant uppdrag och har nu för andra gången levererat ett index här som vi ska höra om snart. Men vi har också några partners som jag skulle vilja uppmärksamma. Dels har vi med oss Forsy och Skånetrafiken uh, och DSB som, uh, och Helsingborgs Hamn som levererar, uh, alla, och Trafikverket som alla levererar data in för att göra det här möjligt. Utan er uh, så hade det här index inte gått att skapa. Så ett stort tack till er allihopa för att ni är med och hjälper till och gör det möjligt. Ja, Tack Linus. Jamen Jenny, nu gläder vi oss till att höra hur det har gått med integrationen i regionen i det sista senaste år. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Då ska vi klicka oss vidare här. Ja, men jag tänkte att vi skulle börja här faktiskt. För, för ett år sedan så lanserades Öresundsindex, som handlar om utvecklingen för första gången. Och då presenterade vi siffror, som var baserade på 2021. Och då kunde vi se att nivån i index då landade på 86. Och en förklaring där var ju en tydlig corona-effekt som bland annat syntes väl på personresor och gästnätter, alltså reserestriktioner som gjorde att vi inte kunde riktigt röra oss i regionen, på samma sätt som vi hade gjort tidigare. Men om man tittar tillbaka, för vi har startat de här mätningarna med data från 2015 och framåt, så kan man ju se att perioden 2015 till 2019 är ganska jämn, eller väldigt jämn. Man kan tolka det som en stagnerad eller kanske en stabil integration beroende på hur man ser på det. Så var står vi nu idag då, när vi tittar på siffrorna för 2022? Det är den stora frågan och svaret kommer här. Oh, där. Eh, index för 2022 visar att nivån är 102. Eh, så att det är en markant ökning som har skett, eller som när vi ska sammanfatta i texterna som vi har skrivit kring index, för, för att förklara den här utvecklingen är ju egentligen återhämtning i stor del, alltså index har gått tillbaka till den nivån som det var innan pandemin. Och främst tre stycken förklaringar som vi kommer att fokusera ganska mycket på i den här presentationen här idag, som vi ser bakom det, Dels är det ju den här återhämtningen i de parametrarna som har gått ner som en följd av pandemin med reserestriktioner. Men det finns också en utveckling som har eh, inneburit att index har ökat i andra parametrar, så det kommer vi också gå in på. Och där vi står idag och delvis som började under hösten och påverkar även till viss del 2022. Och som vi diskuterar mycket nu i regionen är ju faktiskt valutakursen och vilken påverkan den har och kan tänkas ha under det här året och kanske även en längre tid framöver. Så om vi börjar med den här första delen som är återhämtning efter corona, så kan vi börja med turismen, och den har vi mätt i antalet gästnätter över Öresund, danska gästnätter i Skåne och svenska gästnätter i Och Här kan vi se en väldigt stor eh, återhämtning, som har skett under förra året, jämfört med 2021, alltså en ökning på 130 procent. Eh, index landar då på 104, så att nivån är ju också högre än 2015. Den var lite högre innan pandemin, men det är ändå en, en väldigt markant återhämtning som har skett under det senaste året, kopplat då till det här som vi pratat om, med reserestriktionerna, som har förändrats. Vi kan också titta lite närmare på personresor, som ju också är ett mått på det, den aktivitet i flöde, och hur vi rör oss i regionen, som ju också har haft en väldigt stor återhämtning under förra året. Totalt personresor så ökar de med 67 procent. Och om vi tittar på den gula linjen, som ju är tåg till exempel, så är den uppe på samma nivå igen, som den var innan pandemin. Indexnivån blir här 93, så att det är en liten bit kvar i återhämtningen, men det har ändå hänt väldigt mycket, och, eh, på bara det senaste året också. Eh, och om vi tittar på pendlingen så har vi här siffror, som nyligen har kommit in då för 2021, och som också faktiskt uppdaterades eh, eh, så sent som igår, visar ju att vi är närmare 17 000 pendlare i den här regionen. Det är faktiskt också en ökning på det senaste året som vi kan mäta, alltså 2021 jämfört med 2020. En ökning på 5,3 procent. Så index landar på 95, vilket är lite lägre än innan pandemin, och lite lägre ytterligare då än 2015. Och vi ser här de två linjerna, som visar det här förhållandet, som finns i pendlingen, att den stora strömmen ju faktiskt går från eh, Sverige till Danmark, eller Skåne till Östdanmark. Och, eh, man kan ju mäta mycket med statistik, men inte alla delar. Integrationen är ju också ganska bred och det finns också många faktorer som kan förklara den och påverka den, vilken riktning den kommer ta och också förklara vad vi står i idag. Det, Trots att vi pratar mycket om inflation och en ekonomisk nedgång och en pressad Eh, ekonomi på den delen, så finns det också en sysselsättning, som faktiskt klarar sig ganska bra i den här regionen. Eh, en arbetskraftsbrist också på den danska sidan, som man diskuterar mycket i sammanhang, kan man nyttja den och få fler pendlare? Det ordnas dansk-svenska jobbmässor till exempel, eh, men vi kan se i siffrorna att det är lite färre unga, som gränspendlar, och samtidigt kan vi jämföra med inhemsk pendling i Skåne och Själland, som ökar under den här perioden, när pendlingen över sundet inte har ökat lika mycket till exempel. Ja, ja men vi ser ju faktiskt tre uppåtgående kurvor här. Vad tänker du om det, Linus? Först är det glädjen, turismen. Den tror jag aldrig känt av, men den innebär ju, dels att man får mer upplevelser på andra sidan, men det innebär ju också att de hotell och besöksmål faktiskt får fler nätter och in, intäkter och det ger också möjlighet till fler i arbete eh, i servicesektorn. Så det är väl det är jätteglädjande tycker jag. Eh, jag är frustrerad över pendlarsiffrorna, eh, att det är så många år där vi faktiskt haft lite en, en tillbakagång, eller att det inte får... Men det är ju en liten eh, kick uppåt då. Eh, ingen stor hockeyklubba kanske, men ändå, ändå en, en början på att börja gå åt rätt håll igen. Eh, och det är glädjande tycker jag. Eh, och Det görs ju en hel del. Vi, vi har något som vi kallar Task Force Öresund tillsammans med nordenministerna och eh, Svenska och Danska ambassaden i, i, i Köpen, eller Stockholm och Köpenhamn eh, som bidrar det tillsammans med, med andra aktörer och för att få upp de här frågorna. Vad gör vi med, med skatteavtalet till exempel som, som är helt avgörande för att vi ska få det här att lyfta gränskontrollerna med mera. Så att ja, vi, ja. Ja, men det är väl, jag väljer att se det positivt, eh, även om man alltid kan önska mer. Men, men att det har kommit tillbaka, det är glädjande. Mm. Super. Mm. Då går vi över till nästa del i presentationen, som ju också handlar om de här andra indikatorerna, som vi mäter, som också har ökat under den här perioden. Och där kan vi gå in på näringslivet och godstransporterna som vi mäter, och där ser vi en ökning med 7 under förra året. Men tittar vi lite grann över sikt då, och tänker jag att index utgick från 100 år 2015, så ligger vi på en nivå som är 130 idag. Det har också skett en stadig ökning där, och vi kan se i diagrammet att det är främst lastbilstrafiken över sundet som står för den, och här kan man ju resonera sig kring att det här är också ett nationellt perspektiv, det är transittrafik, men det är också transittrafik och eh, närdistribution, och eh, det skapar också jobb i den här regionen som följd. Um, om vi tittar på eh, flyttningarna över sundet, eh, så kan vi se att där har eh, egentligen utvecklingen gått lite fram och tillbaka. Och nu när vi mäter 2022 så är index faktiskt tillbaka på noll, men har varit både hö lite högre och lite lägre i perioder. Men förra året hade vi faktiskt, eh, 2022 jämfört med 2021, en ökning på 8%. procent. Här har vi inte tagit hänsyn till nationalitet, utan det handlar bara om flyttningar totalt sett, som en aktivitet över sundet, hur många som rör sig på det sättet från den ena sidan till den andra. Och vi kan ju se att det är flyttningarna från Skåne till Östhammark, som ligger lite högre, men ökningen det senaste året, är lite mer i den andra riktningen. Eh, totalt så har vi mätt nio indikatorer. Så jag tänkte att de vi har gått igenom nu, det är de som kanske mest eh, har utmärkt sig under förra året, men det finns också en hel del intressant i de övriga indikatorerna att lyfta fram. Till exempel när vi pratar om näringslivet, som vi var inne på med, med godstrafiken, så har vi också mätt antalet bolag i grannlandet, alltså danskägda bolag i Skåne och svenskägda bolag i Östdanmark. Och här kan vi se att eh, det skedde ingen stor förändring i siffrorna för det senaste tillgängliga året med statistik. Men vi kan se att på sikt så har ju index faktiskt ökat mycket för den här parametern, så näringslivet bidrar ganska mycket till integrationen, men kanske lite grann i det tysta, det lyfts inte upp kanske lika mycket, eller diskuteras på samma sätt. Sen har vi en parameter som handlar om de bosatta i grannlandet, som har legat på en ganska jämn nivå hela tiden egentligen, från 100 till 99, och rört sig däromkring. Vi har också eh, mäter studerande i grannlandet, och fritidshus, danska fritidshus, som ägs i Skåne. Och båda de parametrarna har ju minskat eh, över tid. Studenter är lite intressant att det ökade mellan 2021, och, om man jämför tillbaka med 2020. Där ser vi att Danmark är ganska populärt i ett nordiskt perspektiv, men kanske lite förvånande, som minskar antalet svenskar ändå. Eh, de danska fritidshusen har ganska, eh, under hela den här perioden ägandet där minskat faktiskt och landar idag på 83 i index. Och Även här kan man resonera lite kring de här resultaten och fundera kring godsdelen till exempel, att eh, vi är inne och diskuterar mycket och kanske inne i en grön omställning, vad kan det få betydelse? för man förbindelsen som, som öppnar 2029, eh, behovet av eh, investeringar, det är någonting som lyfts ofta i regionen. Ja. Yeah. Men det är ju mycket blandade tendenser vi ser här. Är det något du lägger särskilt märke till Linus? Ja, företagen går före äh, världslivet, tänker jag. Äh, de har sett potentialen och får ut den och man vågar investera och köpa företag på andra sidan och, och äh, godstrafiken. Äh, den vägbundna godstrafiken kan sägas då, oavsett om det gäller på färja eller på bro. Äh, däremot inte den järnvägsburna. Eh, transporterna och det kan man ju fundera över, hållbar omställning och har den börjat och vad händer? så. Eh, men, men att det är företagen som ser potentialen och, och tar vara på den, det eh, är ju glädjande, men då behöver fler kunna hänga på där. Så att, mm. Mm. Man kan ju också resonera kring företaget, här har vi mätt ägandet över sundet, mm. men man kan ju också tänka sig aktivitet nu, kopplat till bland annat valutakursen, att det gör det kanske mer eller mindre fördelaktigt i olika mm. riktningar att handla och sälja sina varor på den andra sidan sundet, så det ju, den aktiviteten kan vi inte mäta på det sättet. Mm. Och så går vi in på den tredje delen, som ju handlar om valutakursens påverkan. Ehm, och där är vi i ett läge nu, där den svenska kronan är relativt mycket svagare faktiskt än den danska, som ju säkert de flesta har märkt av när man rör sig över sundet. Man får betala 150 svenska för 100 danska kronor ungefär, och i motsvarande riktning är det ungefär 66 danska för 100 svenska kronor. Om man tittar på diagrammet här över kronkursen, så kan man se att vi hade en sån här liknande topp 2009, när valutan låg i ungefär samma läge. Och det finns ju lite förklaringar till detta, bland annat då att danska kronan är bunden till euron. Att den svenska kronan däremot är rörlig. Och det kan göra Sverige lite mer känslig i kristider, att valutan eh, varierar lite mera. Och för regionen så skapar det här lite mera tydligare vinnare och förlorare, kan man säga, den här aktuella kronkursen vi har. Eh, vi har tagit fram en grafik här för att förklara lite tydligare att valutavinnare om man vill kalla det det, de som får mer pengar kvar i plånboken av valutakursen som den är nu, det är ju danska turister, som handlar i Skåne. Man kan, kanske åker över och hoppar eller besöker kulturaktiviteter, eller övernattar och så vidare, men också svenska gränspendlare, som, som, pendlar över, alltså som bor i Sverige, pendlar över till Danmark, får mer ut i plånboken för sin lön, på den andra änden av den här då, delen med lite mer valutaförlorare kan man säga säga, det är svenska turister som handlar i Östdanmark och danskarna som pendlar över och jobbar på den svenska sidan. Eh, till eh, rapporten så har vi en Öresunds, eh, använt eh, en frågepanel, som vi på Öresundsinstitutet har, som vi kallar Öresundspanelen, där vi har ställt frågor lite grann om valutakursen, eh, och de respondenter som finns där, de är ganska vana resenärer, eh, ofta att man reser, ofta har vänner och bekanta på andra sidan kanske, eller jobbar på den andra sidan, eller har jobbat. Eh, så att där kan vi inte se någon jättestor effekt, men man kanske ibland tänker lite sig för och inte gör lika mycket när man är över på den andra sidan. Och det är lite det vi har sett i några intervjuer vi har gjort till rapporten också. Så här är några exempel. På föreningen Helsingörs handel så säger man att svenskarna kommer fortfarande hit, men mer för hygge på kaféer och kanske mindre för shopping än före pandemin. En restaurang i Malmö som heter Wolmers säger att tidigare tog danskarna tillbaka till Danmark efter besöket, men nu är de här hela helgen och shoppar. Att man stannar längre gör fler saker. Som svensk kanske man åker över av tradition till Danmark och turister i närområdet, för det brukar man göra, men man kanske anpassar vad det är man gör på den andra sidan. Och det har vi också eh, Kom, framkommit i eh, intervjuer också, att man kan ta in konjunkturläget nu, med inflation och kostnadsökningar. Eh, där kan man resonera och fundera kring, kan det påverka också kommande tiden under det här året och sommarsäsongen, att man eh, funderar på, ska man åka utomlands, eller kanske turista mer i sitt närområde, och då blir det kanske ibland över sundet också. Eh, och tendenserna fanns väl redan i, under påsken i hela Öresund, alltså både den norra och södra delen kunde man se att resandet ju faktiskt slog rekord under den här tiden och det är väl någonting som ni på Öresundsbron också märkte av. Ja, och, eh, även för sea si och, och trafiken och vi som har trafik, alltså, Samlat så är det ju väldigt tydligt. Eh, men, men det är ju inte noll svenskar till Danmark och bara danskar till Sverige, utan det är faktiskt så att vi, det, är, det är fortfarande många som åker till, till Danmark. För det är en fantastisk plats att få hyggen, och inte minst under en påskhelg. Eh, men man kanske spenderar på ett annat sätt, jag vet, jag vet inte. Men, men, eh, men, men det har svängt över, så det är fler från Danmark till Sverige, i den riktningen. Eh, men, men det är inte noll, liksom, utan det är kanske mer jämna till sig och lite övervikt nu på, på danska. Mm. Mm. Och den här rapporten som vi nu släpper idag då med Öresundsindex finns tillgänglig på webben hos Öresundsbron, och oss på Öresundsinstitutet, och vi kan ju också nämna att i det här projektet så sammanställer vi också kvartalsvisa trafiksiffror, eh, som Linus nämnde också i samarbete med andra trafikoperatörerna alla kring Öresund sammanställer vi resande statistik för den här regionen. Tack så mycket. Tack Jenny. Det är sannolikt mycket på ett år. Index på 102. Yeah. Vad är potentialen i regionen? Har du ett bud på det? Ja, men lite som jag var inne på i början, just det här med att det skett en återhämtning i de indikatorerna som har gått ner som en följd av reserestriktionerna och coronapandemin som gjorde att vi inte kunde röra oss på samma sätt och resa, turister. De delarna har ju återhämtat sig, men inte riktigt hela vägen. Så det finns en liten potential där, i och med att andra parametrar under den här perioden har puttats upp också. Så det finns en potential att index skulle kunna flytta upp ytterligare några snäpp, om den återhämtningen sker hela vägen som det var innan pandemin. Mm. Spännande. Mm. Ja. Innan vi går över till frågorna i chatten, så har jag lige ett par frågor till dig, Linus. För det första, nu har vi precis sett nio parametrar, ett index på 102, vad har du särskilt blivit märke i? Mm, jag tycker det finns två huvud... på kort sikt, på sista årets, åren, de sista två åren, ja, men då har vi en kraftig återhämtning och det är glädjande att vi faktiskt hamnar i nivå med, med 2019, att vi är tillbaka och att det har inte tagit så lång tid som en del trodde och det tycker jag är jättepositivt. Det är bra för alla. Men sen på den långa banan, på den längre perioden, så har vi inte den tillväxt som vi som vi hoppas och önskar. Jag tror någonstans rapporten stod att BNP-tillväxten i Danmark var 116 eller 16 procent och i Sverige var den 11 procent under den här perioden som indexet omfattar. Men vi har två, då, eller enhet, två enheter jämförelsevis. Nu kan man inte riktigt jämföra BNP med det här men, men det ger ändå, vi har inte riktigt samma tillväxt mellan länderna som vi har inom länderna. och Det tänker jag är slående. Så men, men eh, om vi tittar framåt, tänk att vi skulle ha in, index 130 2030, mm -hmm. det vore ju fantastiskt, Så 30 000 pendlare, och, och liksom att vi verkligen får ut den här möjligheten som, som regionen har. Vad ska det se för att vi får en större integration? Jag tror vi är ganska överens om det eh, faktiskt, för, för det, det är klart gränskontroller hjälper inte till, de här sju åren som det omfattar, har vi haft gränskontroller nästan eh, alla år, eh, de kom väl i december 15, tror jag, Eh, så, och Det sänder ju inte signal av att vi är en region, och nu är liksom, det är ingen skillnad om du bor i Lund och jobbar i Malmö, eller om du eh, bor i Malmö och jobbar i Köpenhamn, det är, liksom, det är dit vi vill komma, men, men gränskontrollerna är en signal om att ah, men det här är något annat. Eh, du är dig att Danmark tar bort dem nu den 12 maj. Mm. Eh, det är en del. Eh, den andra är ju eh, det är skatteavtal som finns för de som arbetar. Eh, det påverkar kanske inte turismen och så, men, men de som ska jobba i hotellen och ta enkelhet och få, få jobb på andra sidan, eh, så finns ett antal särkrav som, som Öresundsavtalet har som, som inte är moderna längre. Eh, och tillsammans med Greater Copenhagen är vi ju överens om vad som ska till. Eh, och har höga förväntningar på våra regeringar att det faktiskt pågår förhandlingar och att vi kan komma till en lösning eh, snart. Och den tredje delen är infrastrukturen. Eh, att landanslutning på bägge sidor och kring infrastrukturen eh, som finns för att kunna få hela resan att fungera, A till B. inte bara passagen över Öresund. Eh, där behöver det investeras. Eh, Danmark gör det, de är på väg att göra det. Sverige behöver ta motsvarande beslut. Eh, så att vi kan få upp punktligheten i tågtrafiken och en, res, en bra restid, eh, dörr till dörr för, för alla. Så att de tre. Gränskontrollerna, eh, skatteavtalet och fortsätta investera i uh, infrastruktur på bägge sidor, är uh, helt avgörande för att indexet ska kunna gå upp till 130. Eller vad nu blir. 130, det är ett mål. riktigt gott mål. Det leder faktiskt till det första spörsmålet vi har fått här uh, i chatten. Är det någon politiker i Danmark eller i Sverige, som intresserar sig för integrationen i Öresundsregionen på nationell plan? På nationell plan? Uh, jag upplever, utan att recensera politiken, men jag upplever att här nere i regionen, oavsett om det är på dansk sida eller svensk sida, så är, så är man överens. Man är rätt så enade om vad som ska till och behöver, och det finns rätt mycket samarbete. Eh, men alla de här frågorna, gränskontroller, skatteavtal och, och infrastruktur, är nationell politisk kompetens. Det är riksdagen och Folketinget som Precis. de besluten behöver tas. Eh, och, eh, Nej, det kan man väl hoppas lite mer. Äh, och att indexet som en faktabas faktiskt ska kunna öka engagemanget också, mot att visa att det här finns en, en potential, som vi inte får ut, men som skulle kunna. Så, så att, äh, äh, ja, hoppas med det. Det är något att arbeta emot. Ja. ja. Så har vi fått ett fråga till. Får den låga valutakursen fler danskar, till att köpa fritidshus i Sverige? Är det... Ja, men det, man kan ju säga att valutakursen påverkar i den bemärkelsen att det är ju billigare levnadskostnader, eller att ha sitt fritidshus med, under, alltså med valutan, gör ju att det blir lite billigare just nu. Bostadspriserna kan ju också göra att det kan vara fördelaktigt att köpa, om de går ner mer, men jag tror att det är en grupp som också har upplevt en del gränshinder och lyft den frågan i de föreningar som finns, kring de som äger fritidshus på den här sidan om ID och så vidare, att identifiera sig och betala fakturer och sådana saker, men också att det permanenta boendet vi har, kanske ibland att vi lägger mer pengar på det, och utlandsresor och annat, att hur mycket lägger vi på fritidshus, att det är någonting som kan påverka alltså, utvecklingen, tänker jag på då. Eh, mm. om det kan bli fler eller inte, så att det finns många olika delar i det, tror jag. jag inte bara jag. valutan. Det finns ju förening, Danske Torpare, som är väldigt aktiva i detta, jag ser gärna fram och att diskutera, var, varför ser det ut som det gör, och vad, finns, det, finns det någonting vi kan göra? Så, så att det, det, är väl, ja. Ja. det är en tydlig trend i alla fall. Ja. Yes, vi har fått ett spörsmål till. Har valutakursen bidragit till extraordinärt stor gränshandel från Danmark till Sverige, eller är det bara en liten stigning? Ja, det är ingenting som vi kan mäta så sett än, men vi har ju pratat med handlare också, och jag tror att många som rör sig runt i städerna kring Öresund kan uppfatta att det är fler, kanske danskar på den skånska sidan, just nu som handlar, så att, äh, det finns ju en, en effekt i det här, och det märker vi genom intervjuer, men det är ingenting som vi kan visa i siffror äh, än i alla fall. Nej. Är det fler på bron? Ja, men det här skiftet då att det tidigare var det mer svenska till Danmark, nu är det mer danska till Sverige. Det känner vi av eh, så. Eh, det har också varit en del rapportering sista halvåret. Det var Hamburgs vm i, i januari som absolut satte liksom regionen på kartan. Och sen så har det varit ett par artiklar i Berlin, där man jämför en varukorv i Danmark med en svensk varukorv, så kommer fram att det var 37 procents skillnad, eh, allt annat lika. Så det är klart att det, den typen av rapportering bidrar ju till att man får fler och fler får upp ögonen för, för det. Så att, eh, men Vi har en fråga till. Vad vill vi vara ett gott indextal till nästa år? Hur mycket ska det stiga? Har, vi, har du en ambition, Linus? Har du ett bud, Jenny? Jag gillar frågan att det ska stiga i alla fall. Mm. Det är vi överens om. Ja. Jag. Så. Så att, ja. Vad, vad tänker, om du sitter kikande på från institutets sida? För det... ja, men lite som jag var inne på när du frågade i början, där, Lisa. Att jag tror att det finns potential att ta några snäpp upp, just med detta att om coronaeffekterna helt är borta nästa år, så finns det en potential där, förutsatt att de andra parametrarna ligger kvar eller då kanske till och med ökar. Så det finns en möjlighet, men det finns ju lite att jobba med i regionen också, för att stimulera ytterligare, med resande och pendling och så vidare, som Linus var inne på, skatteavtalet är ju någonting man diskuterar mycket nu, just regler och även att man diskuterar lite grann, vad är bilden av gränspendling till exempel? Eller det var ju någonting som kom upp mycket under coronapandemin, det synliggjorde ju mycket integration som finns. Man prata om kärester över sundet och barn på olika sidor och så vidare, det bidrog ju till att vi såg integrationen ganska brett också, så det finns ju mycket eh, integration eh, där ute. Mm. Och det är en unik tillgång att vi som en, en region har en sån skillnad i, i huspriser, och valuta och, och löner. Det är, liksom, det är tre kilometer upp i norra Öresund och det är 16 kilometer i södra Öresund. Så, att, så bara inom en, en liten kort resa så uppkommer en helt ny möjlighet. Eh, så att, eh, det borde ju. Eh, vi borde ju ha några procents tillväxt varje år, tänker jag. Eh, om vi bara ska hänga med i övrig världstillväxt. Så. Eh, så Ja. Mm. Sen är det är svårt läge just ja. nu att förutse någonting, ja. med konjunkturen är ja. som den är också, ja. och skiftar ganska mycket, och inflationen och, och så vidare, och levnadskostnader, och mycket som påverkar och gör det lite osäkert och ostabilt ja. också för många. Okej, okay. så jag kan inte riktigt locka ett konkret bud, av någon. Gång. en ambition kanske? Ja, men ett par, tre par procent till, okay. tänker jag. Okej, okay. det var en ambition. På den korta banan. Superfint. Så har vi ett spörsmål omkring valutakurserna och trafiken av svenskar till Danmark och danskar till Sverige. Lige nu ser vi en låg svensk valuta. Ser vi så ett fall i, i trafiken i antalet av svenskar som reser till Danmark? Nu har vi inte kunnat se all trafik för början av det här året, men effekterna har inte varit så tydliga innan och valutan skiftade egentligen först under hösten tydligt. Så det, det finns Kanske att det har påverkat lite under 2022, men den stora effekten kanske kommer 2023, om det blir en stor effekt. Vi var inne på det lite som vi har uppfattat i intervjuer också, att det finns lite av den här traditionen hur man reser också, eh, och de kopplingarna man har, att man kanske inte gör... Eh, man slutar inte göra det man har gjort, men man gör kanske heller inte så mycket mer. Att Det, det kan bli eh, i den, det läget vi kommer, att eh, det kanske inte stimulerar till så mycket ökning, är ju eh, risken. Jag visar talen bron. Ja precis, alltså, fritidstrafiken. Den, den har ju en tydlig valutaeffekt i, för den har ju skiftats från tyngdpunkt eh, från Sverige till Danmark till omvänt. Eh, så att, så att där ser vi det. Eh, däremot på affärsresenärer och andra segment så ser vi inte riktigt samma effekt. Det, går lite, det tar också längre tid innan man tar ett jobb på andra sidan. Det är inte lika direkt som att åka över och handla eller åka över och köpa en hotellnatt. Så, så det är inte konstigt att hotell, och turism ligger före i, i, i att ta vara på läget. Mm. De kommer först. Yes. Nu har man ju återupptagit flygtrafiken efter corona. Uh, har det påverkat index? Vi, mäter, vi har en del i rapporten som vi kallar för tillväxt, där vi tittar på en del ekonomiska parametrar för den här regionen, så att det finns lite information eh, där om det här vi var inne på tidigare med sysselsättning, alltså arbetsmarknaden, BNP-utvecklingen, som ni, Linus nämnde, också, flygtrafik och så vidare. Det är inte en parameter som vi väger in i index som sådant, men eh, trafiken är ju, har ju ökat där också kan man säga. Yes. Ett spörsmål här är, är det en risk för att de erfarenheter man fick äh, omkring corona med, och migration, att de påverkar negativt för Alltså man tör inte bo på den andra sidan för man är rädd att gränsen stängs? Ja, men det är ju någonting som skulle vara intressant att undersöka just det här. Jag tror jag var inne på det lite innan också, vilken bild man har av den andra sidan, eller att pendla eller att flytta och så vidare. Tanken bakom index lite att fokusera på aktivitet är ju också att vi tänker att all aktivitet bidrar till att man får kunskap om den andra sidan, man kan prata om det med andra. Det ger liksom följdeffekter på det sättet. Det är en integration som gör att det också kan, kan sprida sig vidare. Så att, um, Det är någonting som man kan fundera på. Jag tycker att det är någonting man diskuterar också ganska mycket. Vad, vilken bild, vad har det bidragit till att vi har fått för bild till varandra? Det var lite, mycket diskussioner ett tag under coronapandemin. Eh, sen kom det också mycket artiklar om att ja, men vi saknar varandra, och eh, man liksom vill hitta tillbaka till det, så det fanns en positiv känsla, tycker jag, när, man, när restriktionerna försvann, och man sa nu, nu är det möjligt igen, och nu ska vi ta vara på det här, det finns en arbetskraftsbrist, vi kan spinna vidare på det. Mm. Bronskunder. Nej, men jag, det, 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 jag håller med dig. Där. Det, det har hänt någonting. Det har blivit ett samtal om det här. Eh, faktiskt. Eh, sen har vi inte fått alla beslut än. Och så. Men, men, men tilliten är ju avgörande för att man ska våga ta ett jobb på andra sidan. Man kan åka över handla, det gör man oavsett. Men, men ska man liksom starta en verksamhet eller, en, eh, ta ett jobb å andra sidan, då klart vill man veta att det här är, det blir inte en ny gränsluckning om, om ett halvår eller ett år. Eh, så. så kan det väl vara så att pandemin har gjort att man fått upp ögonen också. Alltså man, åkte, man, man hemestrade mer, man var mer i regionen under pandemin, och då har man hittat nya besöksmål. Och de kanske man besöker igen, för det här var mysigt. Det kan vara på båda hållen, tänker jag. Men, men mm. vi måste lära av de här, det finns en tydlig hackig kurva, vi måste lära av, av det. Eh, mm. Så. Mm. Helt klart, det är inte fler frågor just nu. Är det något i varje serie vi säger innan vi stänger för, för udsendelsen? eller ska vi med stor stort tack till institutet för jobbet. Det är ett jättejobb bakom detta. Tack till partners som varit med och gjort det möjligt med data. Eh, och vi tänker att det här ska fortsätta. Bron ska hålla 100 år eller till, 100 år till. Och då har vi sagt att då kan vi garantera att indexet kommer finnas i 100 år till att börja med i alla fall. Eh, sen kan någon annan få ta vid i så fall. Men, men, eh, men, eh, så vi, hoppas, vi ser fram emot nästa års index och det kommer komma trafikdata här emellan. Eh, så använd nu den här datastatistiken, och vill ni ha djupare analyser och frågor, så finns institutet till hands. Absolut. Så, och kan hjälpa med det i så fall. Helt klart. Och om det är någon som har fler frågor, som tänker, aj, jag vill gärna ha svar om det eller det, så kan ni sända den till presse at Och så vill jag bara säga tusen tack till Jenny, och tusen tack, tack. till Linus, och tack till teknikerna, som har fått det här till att lyckas. Tack.